Men man kan inte använda sig av media om man ska förstå världen. Man måste ju ha en grundläggande skolutbildning. Och sen måste man följa upp de här grundläggande fakta. Och man tror att större delen av världens befolkning är jättefattiga. Flickorna går inte i skolan, barnen vaccineras inte. Och här är de rika länderna och så försöker de komma dit som flyktingar. Då vet man ju inte hur det är. Man måste förstå att det finns länder på alla nivåer. Och de flesta är någonstans i mitten. De går i skolan, de är vaccinerade och de har tvåbarnsfamiljer. Du pratar om befolkningstillväxt. Mm. Antal barn på jorden har slutat öka. Antal barn på jorden har slutat öka därför att de allra flesta använder preventivmedel. Och det visste inte Danmarks journalister när jag frågade dem idag. Men det jag tänker på, sett från ett medieperspektiv, inte bara här i programmet, men medier generellt, det är ju att många medier vill säga vi rapporterar om världens tillstånd som den är. Och lige nu är det krig, konflikter, kaos, oro och en hel räcka andra negativa aspekter. Det var ju fel. Du har ju fel. Rakt upp och ner fel. Det var ett fantastiskt val i Nigeria. Demokratiskt val i Afrikas största nation. Där en halvduglig regering ersattes av en mycket kompetent chef nu. Mohammed den nya, som får stöd från hela befolkningen. Det fantastiska valet som var i Indonesien förra året. De framsteg som är i Indien. Igår så förklarade vi att Indien nu är fritt från stelkramp. Men Nigeria är fanget i en djup terrorkrig mot Boko Haram? Ja, en liten del av Nigeria. Inte resten. Nigeria har en snabb ekonomisk tillväxt och fallande barnadödlighet. Om ni väljer att visa om ni väljer att för mig att bara visa min sko, den är ju jätteful. Det är ju bara en del av mig. Om du väljer att visa mitt ansikte så är det en annan. Vi visar ju en liten del och kallar det för världen. Den stora skillnaden, att flickorna går i skolan, att barnen vaccineras, att de flesta har elektricitet hemma, att människor är kapabla och är yrkesfolk runt omkring i världen. Det är viktigt att visa. Men det händer så sakta så det kommer inte med nyheter. Vad baserar du den viden på? Nej, men det är vanlig statistik som är sammanställd av Världsbanken och FN. Och det är inte kontroversiellt. Det här är ingenting som man kan diskutera. Jag har rätt och du har fel. Ja.